gör inget mer. Du har redan gjort alldeles för mycket. Nu har du på dig denna mina öl. Du vet hur det kommer att gå. Du kommer gå härifrån. Är språket viktigt, tycker ni? Ja, det tycker jag. Absolut. Alltså. Det känns... Till exempel den här låten som... Hallå? Men ska du svara nu? Fan, du är ju värre en kille som har bio. Nej, förlåt. Det var ditt språk. Kör om den frågan. Ja, språket är viktigt. Det känns som en utmaning att skriva poptexter på svenska. Jag har försökt att skriva på engelska tidigare, men det har liksom inte känts bra, trovärdigt riktigt. Och det blir svårare på svenska, då brottas man mer med det. Känner ni andra att ni står bakom texterna också? Ja, man hör ju inte vad man sjunger, bara det är det värsta. Så det är lite svårt ibland, men... Nej, men absolut. Jesper, han vet vad han gör. Jag brukar ha svårt att fatta vad fan det handlar om, så jag brukar alltid fråga Jeppe vad var det om. Och vad svarar han då? Men då förstår man inte ändå när han säger det. Det är väl det som är det värsta. Nej, men då säger han att men det är väl uppenbart att det handlar om tågtrafik eller vad det kan vara. Ja, men det är inte så noga, eller det är ju liksom lite fragmentariskt sådär, och att orden ska ligga rätt bra i själva texten, i melodin liksom. Och sen är det klart att det finns en jättelång och ganska pretentiös förklaring till varje text. Men det är ingen som orkar höra på den. Jag ser min musik som kaleidoskopiska brottstycken. Mm. Ja, lite så. Vad tror ni att en sida som All Ears kan betyda för musiken i Göteborg? Det är ju om man ser vad MySpace har gjort för musiken internationellt, så är det ju uppenbart att den typen av medlemsinputsidor, om man får kalla det så, funkar ju grymt bra. Sen så begriper inte jag hur någon kan bryta igenom på MySpace, för att det finns otroligt mycket där. Men här, med många besökare på en sån här sajt, så är det ju betydligt mycket mer begränsat än MySpace. Sen har du en lokal anknytning till just att det är All Ears Göteborg också, som kan naturligtvis hjälpa till och samla. Det finns ju väldigt mycket bra band i Göteborg. Ja. Det gör vi. Alltså, hur fan kan det ringa två personer under den här intervjun? Det har inte ringt hela. Men det var ju live, det var ju direkt nu, alltså de såg ju det på tv.